Hej, välkommen till en ny speed challenge och idag ska vi göra Hungry Man. Och detta är då en speed challenge som Ethan har gjort för länge sedan. Ja, jag kommer helt enkelt försöka slå hans rekord. Eller ja, nej, jag kommer egentligen bara spela det. Bara för att jag kommer inte försöka slå någons rekord. Så att vi ska gå och göra en ny värld. Och det kommer vara på hardcore, vad gör jag så. Och den kommer heta såklart Hungry Man. Och jag kommer gå in på vad man behöver göra här. Och detta kommer vara på normalt och ingenting där. Så där. Så att målet med detta är att skaffa så många unika matitems som du kan i en viss liksom tidsperiod. Så att vi kommer köra 30 minuter. Så att ja. Vi kommer bara låta världen generera lite grann här först. Och ska fixa tiden. Okej. 30 minuter. Och jag kommer heller inte kunna se tiden medan jag spelar. Så jag kommer bara vända telefonen upp och ner. Eller ja. Timern. Så att ja. Ska köra. 3, 2, 1, kör. Sådär. Och det verkar som att vi är en taiga. Vilket inte är speciellt bra. Hundar överallt. Vi ska hugga ner några trädbitar här. Så vi har jag menar gris här med en gång. Och vi har några mushrooms också. Okej. Och allting som man kan äta räknas. Vad gör jag? förutom typ potions och sånt då. Till exempel guldäpple, äpple, mushroom stew, rotten flesh, cooked pork. Ja. Cooked pork och raw pork. Båda räknas som en unik, ett unikt item. Och lite kol här med en gång, vilket är bra. Alltid bra med kol här i början. Okej, det där får räcka med seg mining. Mining. Så där. Mycket snabbare. Så vi ska bara göra alla våra tools här i början som vanligt. Så att vi kan faktiskt komma igång. Ta lite mer kol också. Okej, det där får räcka. Kom med en tillräckligt. Okej, ska jag lite sticks. Kommer behöva. Kommer jag ha 2 stycken svärd. En till sånt. Spade och yxa. Sådär. Och sådär. och där är vi klara. Så att vi har med en gång gris, vilket är bra. Vi kommer behöva 2 stycken. Bra, det här kommer inte behöva såklart. ja, sådär. Och mer grisar här ute. Just det, cookies och kaka skulle man kunna göra. när man tänker efter så är det väldigt mycket man kan äta här. Och då kommer man tala om en massa saker jag missar. Okej, nice för kyckling. Det kommer vara 2 stycken kycklingar självklart. Kommer också behöva lite mat att äta. Så att jag inte dör. Jag hör zombies. Det där låter till och med som en spanare. Okej, cocoa beans är bra att ha. Oh, pumpkin pie. Yes. Jag vet inte ens hur man gör pumpkin pie. Uh-oh, det är inte bra. Oh my god, varför? Okej. Hur mycket var det? 6 stycken cocoa beans. Okej, mer pumpkin. Jag hoppas det är tillräckligt. Ingen aning. Sen melon kanske skulle vara en möjlighet också. Men det skulle nog vara någonting riktigt. Det är liksom någonting svårt att få.
Åh, såklart så genererar jag inte värden. Okej. Okay. Jag vill hitta kossa också, självklart. Men jag tror jag kommer bara gå ner här och börja mina. Nej, vi kommer typ inte ens behöva mina någonting, tror jag. Fish skulle vara bra att ha. Och här har vi inte gris, håller jag på att säga. Inte några kossor. Okej, jag vill verkligen ha kossor här nu, så att vi har alla de första liksom vanliga maten. Så vi ser när vi kan röra vidare, eller ja, gå vidare till resten. Så vi ska ta lite mer sugarcane här borta. Och det där behöver vi egentligen inte, men det går nog bra. Okej, vi ska göra en snabb båt här så vi kan åka över lite snabbare. Ser inte några kossor. Där ser jag kossor. Ska jag bara, tror jag. Jag vet inte. Och där gick den sönder. Jag behöver verkligen inte mat här. Jag vill inte äta någonting. Där har inte kossor. Okej, vi kommer behöva sätta upp en liten shop här. Vänta, jag har inget trä. Jag har lite träd, men... Sådär. kommer att vara lite mer... Cobblestone, så heter det. Okej, okay, kan gå in lite här mer. Ingenting, okej. Okay. Ska vara lite mer kol, och det borde vara klart nu åtminstone en av dem. Ja, vi kan ta en till. Kommer man ta en och hitta mer grisar senare. Ja, det där får räcka. Okej, så där. Och upp igen. Ta lite mer träd. Och vidare. Ja, just det. Borde äta här också. Jag kommer vänta med resten. Tills vi faktiskt behöver... Eller ja, tills vi typ skadar eller någonting, jag vet inte. Finns inga sängar heller, vilket är också en svår... väldigt svårt. Eftersom att vi inte kan sova. Så vi har kossor här, vilket är väldigt bra. 3. Bra. Oh, massa kossor. Bra, då har vi någonting bättre att äta. Och här framme har vi grisar också. Okej, så där. Bra. Och jag tror vi vill sätta upp en shop här snart. Här blir det bra. Jo, här blir det bra. Så att vi kan hugga ner till träd. Och jag borde inte ha mina koordinater uppe hela tiden. Varför kollar jag ens mina koordinater? Jag har ingen aning. Okej, så... Ja, där. Jag lägger in lite av det. Det får räcka. Jag ska också göra en kista. Så att vi har det där. Vi har det där. Och vi behöver veta också. Det är en bra idé. En ho. Det här borde bli sånt. Sådär, och vi har lite seeds. Oh, äpple, perfekt. Precis, vi behöver en seed. 2 seeds. 3, 4 till och med. 5, 6, 7. Okej, okay, det är tillräckligt, tror jag. Hoppas jag vet inte. Nej, det är det inte. Vi kommer behöva mer än det. Vi kommer också behöva lite bone meal senare i antalen. För att göra det snabbare. Ska vi gå ner till träd för mer äpplen. Kommer behöva kanske 2 om vi... Nej, jag tror inte vi kommer hitta något guld. Jag menar... Vi skulle kunna gå ner och mina, jag vet inte. Men jag tror inte det är värt det. Jag tror det är bättre att vara här uppe. Okej, till äpple. Bra. Jag tror inte egentligen vi behöver mer äpplen nu.
Ska jag göra en liten större farm här. Oh no. Oh no. Okej. Okay. Lägga tillbaka den. Så och den sista. Så att det blir perfekt. Okej. Okay. Bra. Okej, okay, så att vi kommer ha en där. Vi kommer också ha en där. Okej, okay, vi kommer koka en till en kyckling. Och okej. Okay. Och till äpple. Okej, okay, jag kommer gå en liten bit här. Vad är det mer vi egentligen behöver? Ja, bone meal string skulle vara bra att ha. Så vi kan få fisk. Kan gå ner här och se om vi har någonting. Iron för en... eller ja, för 3 stycken buckets. Det skulle vara bra att ha. Och sen behöver jag en levande ko. Hoppas att jag har... att jag inte dödar alla. Hoppas ni kan se någonting också. Det skulle vara bra. Ja, jag hör en ko. Okej, bra. Jag hör ingen mer iron för att jag hör iron vanligtvis. Okej, kommer jag gå upp här. Jag har massa kossor här. Bra. Grisar. Mer kossor. Okej. Okay. Oh, nice. Iron svärd, huh? Okej, okay, vi har rotten flesh nu. Vilket är bra. För det kan vi äta. Men vi ska inte äta det. Vad är det mer jag glömmer nu? Det är så mycket jag glömmer, känner jag. Mushroom. Jag har sån, jag behöver röd mushroom egentligen. Det där var en... ah, no. Var finns röda mushrooms? Jag glömmer inte av. Jag antar att de finns i Nether. Fast jag vet inte om det är bara vanliga. Nu varför jag dödade honom där, jag kände för det. Kanske finns i swamp, så jag tror inte det dock. Creepers. Mer kossor. Och världen vägrar ladda. Okej. Okay. Ska bara fortsätta gå här. Kossa. Är det allt? Röda mushrooms. Awesome. Wow. Åh, det är på hardcore så att alla spanar med vapen. Ja, då fattar jag. Vad coolt. Är det diamond? Nej, det är iron enchantat. Okej. Okay. Ska vara gött om du droppade det. Åh, det gjorde du. Oh my god. Okej, okay, spindlar. Vi vill ha string. 2 string. Nice. Okej, okay, vi ska äta här snabbt. Smite 1, knockback 1. Wow. Och det är nästan... eller det är inte ens... ja, det är väldigt mycket på det fortfarande. Okej, okay, så att vi har det nu. Jag tror inte att vi kan göra något mer med mushrooms. Vi ska göra en till båt här. Snabbt. Yeah, och åka bort hit. Och... försöker se saker i avståndet. Okej, okay, alla spanar inte, men jag antar att det är en väldigt, väldigt hög chans. Chans. Ja, så heter det. Oh my god. Ja, jag är helt svensk. För ni som undrar. Okej, okay, ni kan gå dö. Sådär. Vi ska göra våra... vi ska göra några torches först också, så att ni kan se lite bättre här. Vad som faktiskt händer. Sådär. Oops. Sådär, sådär, sådär. Oh. Okej. Så att vi har en fishing rod nu. Kan vi sitta och fiska lite grann också. Vi behöver bone meal. Jag antar att vi skulle kunna göra det där sist. Jag tror bone meal är en bättre sak att ha här. Iron skulle också vara en bra sak. Men jag vill ha bone meal först. Jag faktiskt kan skaffa all vete jag behöver. Hittar inga skeletons här. Det är inte bra.
Vad är alla skeletons? What? Det är bara zombies ju. Där är en skeleton. Nej, det var en björk. Ja, oh, där har vi en. Okej, okay, bra. Au. Au. Två ben. Zombien. Jag vill inte slå på zombies. De kommer föröka sig. Jag hör en skeleton. Han är borta. Det var zombie. Var är skeletonen då? Där är han. En enchantad pilbåge, va? Nej, droppar inte. Oh my god. Åh, oh, jag... jag kommer bli bara översvämm... Va? Nej, jag vet inte. Över... Jag vet inte. Jag vet inte. Okej. Okay. Tyst nu. Var det en till här borta? Nej. Okej. Okay. Springa bort hit. Vi kommer antagligen ha väldigt mycket problem med zombies nu. Tyvärr. Okej, okay, ska lägga lite saker i kistan. Okej, okay, det där är inte mat. Oh my god, vi kommer ha så mycket zombies här nu. Det här är inte bra. Oh nej. Jag tror inte det här kommer hjälpa, men... Oh my god, det här är inte bra. De kanske bara går runt, jag vet inte. Okej, okay, vi kommer behöva skaffa lite bone meal här. Fixa detta. Jag vet inte ens om... Vänta, jag kanske behöver bone meal på några lite andra saker. Jag har ingen potatis, jag har ingen carrot, ingenting sånt. Jag skulle kunna döda massor med... massor med just zombies för att få just det. Jag vet inte om det är värt det dock. Det är väldigt sällan någon droppar. Au. Au my god. Det här är ett problem. Au. Okej, okay, sådär. Lite mer ben. Okay, ingen potatis, ingen... Ingenting sånt. Liksom potatis är två stycken redan där. Så det skulle vara riktigt bra att ha en potatis. Okej. Okay. Den kan vi lägga där med den. Och vi kan lägga den där också. Jag vet inte om spider-eye räknas. Jag hoppas det räknas för att jag kommer lägga den där. Rotten flesh. Okej. Okay. Bröd. Är det så här man gör? Nej, jag kommer behöva mer. Okej. Okay. Tvärtom alltså. Eller... Oh my god. Jag använder aldrig dessa matgrejer oftast. Eller ja. Jag använder sällan dessa matgrejer. Så det skulle också kunna vara typ sådär. Fast det var det inte. Okej, okay, sådär. Nej, okej. Okay. Mushroom stew kan vi göra. Vi kan också gräva ner för att hämta lite mer iron. Om vi kan hitta. Okej, okay, jag ska bara gräva rakt ner här. Gräva i några hål. Kol. Ingenting där borta. Kom igen nu. Jag behöver två stycken mer iron. Någonstans. Nej. Otur. Okej, okay, ingenting. Gräva ner några fler block. Ingen lava, snälla. Tack. Okej, okay, något mer? Nej. Det är inte bra. Inte bra. Ingenting där. Okej, okay, nu måste jag hitta någonting. Om jag hittar någonting nu så kommer jag bara behöva gå upp och skita i kaka. Okej, ingenting mer. Kom igen nu. Sista. Yes! Wow! Ja, oh, det skulle faktiskt vara min sista också.
Jag tror inte det är någonting mer jag behöver iron för. Hoppas inte det åtminstone. Och just det, ja, ni behöver inte kommentera om saker som jag glömmer av. För att jag har redan gjort klart videon. Ni kommenterar, bara så ni vet. Mm-hmm. Den är klar. Okej, okay, så där. Där har vi den, vi kan ta ut allt detta också. Okej, okay, en till kista. Allting ska vara en kista också. All mat och sånt. Okej, okay, det börjar bli dag. Vi behöver mer bone meal. Om vi kan hitta. Om vi kan skaffa mer bone meal alltså. Snälla, snälla, snälla. Inte bra. Jag vet inte varför det inte spanade någonting typ. Det var inte mycket som spanade. Ah, ja. Vi får se om jag har till med bröd senare. Oh, jag ser en skeleton. Nej, det var en björk. Självklart. De lurar mig alltid. Okej, okay, så vi kommer kunna göra en kaka. Vänta, jag behöver bröd. Eller jag behöver veta för det. Dang it. Okej, okay, två till. Det där kommer inte växa på 10 minuter. För det är så mycket, så mycket tid vi har kvar. Okej, okay, sådär. Vi har ett äpple där inne fortfarande. Okej. Okay. Sådär. Vi kan göra våra... Just det. Så där har jag inget träd kvar. Så. Slänga ut det där också. Vad är det mer vi kan göra? Det är inte mycket mer vi kan göra. Wow, det här gick inte bra. Okej, okay, fiska. Fiska får vi göra. Det är det roligaste man kan göra i Minecraft. Oh, wow. Vi behöver 2 stycken fiskar. Kom igen nu. Wow, det där tog längre tid än väntat. Där! Det där var snabbt. Kom igen. Nu så. Nu så kommer det nappa mig en gång. Hör jag nu. 1, 2, 3. Det nappade, tror jag. Jag vet inte. Jag vet inte om det var ett napp eller bara typ någon liksom... Jag har ingen aning. Okej, okay, tills nu. Nice, okej. Okay. Iron. Vi kan... Varför har jag ingen med cobblestone? Trodde jag mig... Just det, ja. Just det, jag är dum. Okej, okay. Furnaces. Det där. Den där. Bröd där i. Och sen kan vi göra de där. Lite mjölk. Var är alla kossor här? De är längre bort. Här om. Okej. Okay. Så. Awesome. Kommer kunna göra en kaka. Frågan är om jag vet hur man gör. Jag borde veta hur man gör. Jag är ganska säker på att jag vet hur man gör. Det borde vara ganska lätt. Sådär. Jag har fel någonstans. Uh-oh. Vänta. Så. Nej. Självklart inte. Oh, jag är helt... Wow. Jag vet inte ens hur man gör en kaka. Det måste ju vara vete, sånt. Vänta, är det sådär? Är det bara en? Snälla. Jag kommer förlora så mycket. Så här mycket. Okej. Okay, väx. Det är allt jag kan göra. Oh my god.
Det här gick inte bra. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu. Jag har allting jag kan göra, tror jag. Japp, jag har allting jag kan göra. Det här gick så dåligt. Jag kan liksom inte skaffa mer bonus. I så fall behöver jag mina ner. Och jag tror inte riktigt det är värt det. Vi skulle kunna testa. Ja, fast nej. Det kommer bara ta mer tid. Och... alltså, oh my god. Det kanske finns någon skeleton här ute i vattnet någonstans som vill bli dödad. Jag kan inte se någonting. Vi har det där, vi har det där, vi har det där, okej. Vi har allting som vi kan göra, alltså. Pumpkin pie, hur gör man det? Jag är så dålig. Det funkar inte. Så där var det ju inte så. Jag kommer inte kolla upp det heller. Det är just de två som jag aldrig någonsin har gjort. Och jag kan inte göra någonting annat. Så att jag skulle kunna testa att gå någonstans och hitta en skeleton, men jag tror inte det är möjligt. Så att vi kommer avsluta tiden här tyvärr. Jag har inget mer att göra. Detta kommer ta flera timmar, tror jag. Och jag har inga mer ben. Så vi kommer inte kunna göra någonting, sorry. Och stoppa tiden vid. Okej. Okay. Ungefär 25 minuter och 30 sekunder ungefär. Så ja. Okej, så jag kollar snabbt upp det. Och man behöver ägg för båda. Så att ja, det var lite fail av mig att inte kolla upp det innan jag började rekorda. Men ja, vi fick 13 stycken, vilket inte är allt för dåligt. Det är ganska dåligt, det är väldigt dåligt faktiskt. Men ja, vi behöver ägg för både pumpkin pie och tårta. Så ja, fail av mig, sorry för det. Men om ni vet vad jag ska göra i nästa episod, nästa speed challenge, så kan ni posta det i kommentarerna. Så ses vi i nästa video. Hej då!